Livet kan vara ett riktigt äventyr snabbt. Sakta eller nedstämt. Och ibland till och med fullt av med- och motgångar. Men enligt psykiatriker kan varje aspekt av livet klassificeras som en psykisk sjukdom. Jaså, som till exempel? Låt säga att du är upprörd efter att ett förhållande är slut. Det skulle kunna klassificeras som depression. Om man är nervös över att tala inför folk. Ångestsyndrom. Eller om man är riktigt pratsam och aktiv. Det är maniskt. Det låter lite knäppt. Det gör det. Men hur ofta händer det egentligen? Vi tar frågan några människor. How many people do you know that have been diagnosed with a mental disorder? Diagnosed with a mental God, off the top of my head, maybe one person that I know who's been diagnosed with a mental disorder. Probably just one. So, yeah. Maybe 2 or 3 people, maybe in the 3 or 4 range. 4 or 5, maybe 5. 6 people in the household. 6, 7. 10. A dozen or so. About 20. How about 30? Would definitely be in the hundreds for sure. The total number of people that I know in my lifetime has been diagnosed with a mental disorder probably fall around the range of 100 to 150, and I'm 23 years old. Otroligt, men var kommer alla dessa störningar ifrån? Från Psykiatrins Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. Den är på 943 sidor och täcker allt från depression och ångest till stamning, cigarettberoende, rädsla för spindlar, mardrömmar, mattesvårigheter och till och med störningar hos spädbarn, vilka allihop omtolkas och i många fall felaktigt betecknas som hjärnsjukdomar. Men vissa har allvarliga problem i livet. Givetvis. Men psykiatriker säger att det bara kommer sig av något som är fel med hjärnan. Så för som jag fattat det, psykiatriker har en bok över problem i livet vilka sedan omtolkas till psykiska störningar. Just det. Wow, då måste det väl grunda sig på en massa vetenskap. Man skulle tro det, men så är det inte. Psykiatriker erkände just det vid en av sina senaste konferenser. Lyssna på det här. DSM is made up by committees of men who have political opinion, and women too, who have biases and political opinions. And so there isn't nearly as much science in DSM as there ought to be. Like in the previous one, people had a meeting in the bathroom and they decided that something should be in there, and then they would go and propose it to the whole committee. You have this kind of lumping together of several observations, and when you get enough of them in one tent, you got a diagnosis. DSM system is not the real system of the diagnosis. A lot of the disorders that are in there haven't necessarily been rigorously validated. It's just the best tool that we have available, but it is not perfect. It's so useless that if you give me a patient and the DSM, I'll make at least 20 diagnoses on the same patient. You have to take it with a grain of salt anyway. It's actually getting more and more complicated. We're left with diagnosing things on the basis of checklists and questionnaires, which leaves us sort of out of, as you said, the rest of medicine because we don't have a biological test. Otroligt. DSMs avsaknad av vetenskap är egentligen en offentlig hemlighet. Det här är vad några yrkesmänniskor har att säga om det. The DSM is a sham. It's been described as a house of cards. Why? Because the diagnoses are theoretical. They're not based on scientific measurements. It's sort of a shaky level built on another shaky level, built on another shaky level. It is flimsy and that it is easily collapsible under the scrutiny of critical thinking. If you just pull one little fragment of the reasoning aside and questioning thoroughly, you'll find it doesn't stand up, and then that means that the whole organism collapses because you've got some wrong premises in there somewhere. In fact, they're all over the place. It is indeed a house of cards because it's predicated on not a solid structure. It is built to create an apparently legitimate edifice, which results in a diagnosis. But any serious inquiry will show it to be illegitimate. Here, I tell you. With schizophrenia. Som DSM inte grundar sig på vetenskap, vad grundar den sig då på? Den började som en enkel önskan från psykiatriker och psykologer att de skulle accepteras av den traditionella läkarkåren. We psychologists have always desperately wanted to be accepted as a real science, as a true science. Now, what the early psychologists did was they looked around and they saw what other scientists were doing and they decided to emulate them. Modern approaches to classifying psychiatric disorders dates from the 19th century.
Nearly all the clinical concepts we have today originate from that time. Probably the most important of all was a chap called Kraepelin, who worked first of all in Heidelberg and then in Munich. Har aldrig hört talas om honom. Emil Kraepelin är känd som den psykiatriska klassificeringens fader. Han var den första som klassificerade det som han trodde var biologiska sjukdomar i hjärnan. Det fanns dementia precox, vilket numera heter schizofreni, manisk depressiv sjukdom och paranoid psykos, vilka alla än idag finns med i DSM. Var det allt? 3 störningar? Ja, bara 3. Men snart blev Kraepelins system mycket populärt. Så här var det. Kraepelin's system caught on very quickly, not only in the German-speaking world but also in the English-speaking world in the United States and Britain. It caught on because up to that point nobody had an agreed way of talking about patients. So in the early 1950s there was compiled Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. Now, there are very few statistics in the book. Disorder is used essentially as a euphemism for illness. This is a book which catalogues mental illnesses for which no medical sign has ever been discovered. Detta ursprungliga spiralblock var 130 sidor långt och innehöll en lista på 112 psykiska störningar. Litet jämfört med den nuvarande DSM, men ändå mycket större än något Kraepelin kunnat föreställa sig. Varför så många? Genom att definiera allt fler aspekter av livet som abnorma fick psykiatriker tillgång till oerhörda belopp i statliga bidrag. Definiera livet? Vad menar du med det? Jo, sånt som att hålla andan, bita på naglarna, suga på tummen, gå i sömnen, dålig prestationsförmåga, till och med homosexualitet. Det är löjligt. De la till allt det bara så att de skulle ha människor att behandla. Och fler än så. Den andra versionen, DSM-2, utkom 1968 och hade utökats till 178 störningar. Återigen för att kunna roffa åt sig pengar från Försäkringskassan i USA. För att kunna göra det världen över utformades DSM-2 i linje med International Classification of Disease, eller ICD, vilket är en bok som används i stor utsträckning i Europa och runt om i världen, som utöver psykiska diagnoser innehåller medicinskt påvisade sjukdomar. Så det var så psykiatriska störningar accepterades av den traditionella läkarvetenskapen? Det var en början, men DSM-2 var ändå inte vetenskaplig eftersom den inte baserades på kliniska tester utan påverkades i hög grad av teorierna från den österrikiska psykologen Sigmund Freud. Då kan man tänka sig att det fanns många neuroser i den boken, eller hur? Jo, men det fanns ingen kunskap om vad som orsakade dem och inte heller letade de efter någon orsak. Inclusion of a disorder in the classification does not require that there be knowledge about its etiology. So in other words, to make a diagnosis, you really don't need to bother with cause and effect. You don't need to know what causes the condition. Vänta lite, om DSM inte säger än vad som orsakade psykiska störningar, hur upptäcker då psykiatriker dem från första början? Svaret kan vara överraskande. New diseases are being invented all the time, and I want to emphasize the word invented, because when it comes to psychiatry, mental illnesses are not discovered, they're invented. The way the system works in terms of diagnosis is that every few years a group of psychiatrists and psychologists sit around in a room and vote on new diagnoses. Är detta vetenskap? Det är svårt att tro. Du är inte den enda som känner så. The diseases are voted on? What do you mean? Did you say are they voted into existence? Or voted? As in created? Oh, man. I think that's kind of ridiculous. It's crazy that you would vote. I definitely don't agree. I don't agree with it at all. Mental disorders should be based on scientific research. I have been led to believe that it's all based on medicine and science. So I'm kind of shocked to find that out. Jag med.